Jag vill särskilt vända mig till dem av er som kom till Ramlösa hälsobrunn som flyktingar. Att idag har färdats här i Ramlösa hälsopark i en av dessa vita bussar. Det är därför med stor glädje som jag tackade ja till inbjudan från Region Skåne att komma hit tillsammans med Kronprins Håkon. Närvara här i Skåne och deltaga i arrangemangen i Ramlösa på Humanitetens hus och på Humanitetens hus i Malmö. Tack för att ni alla har kommit hit idag och tack för ert hjälp och stöd. Det är något som har gått sönder lite grann.